Jag kunde inte få ihop de två videorna som datorn och mobilen spelade in. Det var därför det blev lite konstig klippning. Eftersom det enda sättet att få ihop den här videon så inte något faller bort liksom. Hej och välkomna till en ny gamerserie. Och jag bara några saker innan vi drar igång. För det första, ni som inte har kollat på mina gamerserier innan ska veta att jag gör väldigt långa avsnitt. Idag, så ni vet, kommer jag göra två timmars avsnitt. Alltså det här avsnittet som jag gör nu kommer vara två hela timmar, bara så ni vet. Och jag rekommenderar er, om ni absolut inte vill, så se inte allt på en gång, se lite i taget. Vänta ett tag, titta, vänta ett tag, titta. Så se inte allt på en gång, det var den första saken. För andra, jag vet att vissa, på mina gamervideos här har jag inte fått, än så länge har jag inte fått så många visningar. Och jag vet att de flesta inte tittar på visningarna. Eller på gamervideosarna. Men jag vet också att jag har fått några tummar upp och jag har fått en kommentar från er som har faktiskt tittat på mina gamervideos här. Och jag håller inte på med min kanal för att få jättemånga visningar. Det är alltid kul att få. Jag gillar att få visningar och kommentarer och så. Men jag gör vad jag känner för liksom. Så jag kommer göra den här gamervideosen. Jag hoppas och vill att ni ska gilla den. Men det är inte det. Jag gör det här för att jag tycker det är kul. Så därför, jag vet att många inte tittar på mina gamervideos här än så länge. Men jag hoppas. Men jag gör det här i alla fall för jag tycker det är kul, menar jag. Så här kommer en ny gamervideo. Det här är avsnitt 1. Och ja. Sen, jag ska bara köra liksom. Köra 2 timmar ska den här videon bli. Och det är bara så. Men jag tänkte bara säga till er att jag kommer fuska lite. Stäng inte av. Jag kommer fuska lite, men jag kommer inte fuska med poäng. Alltså färdighetspoäng eller pengar. Jag kommer inte fuska med pengar eller färdighetspoäng eller något sånt. Jag kommer kanske fuska med om jag vill in och ändra utseende eller något sånt. Kanske jag kommer fuska med. Men jag kommer inte heller fuska med deras behov eller någonting. Jag kommer inte fuska med stora saker. Men ja, nu drar vi igång. Jag hoppas verkligen ni gillar det här. Tumma upp om ni gör det. Glöm inte att kommentera och allt sånt. Men nu drar vi igång. Vänta lite. Ja, nu drar vi igång. Förlåt. Jag tryckte på helt fel knapp. Jag är i bollen. Men jag vet att det här var ett väldigt långt förprat. Men nu vet ni. Jag ska bara vänta. Och nu är ni med mig därifrån och härifrån. Jag ska bara verkligen kolla att ni är med. Min vanliga kontroll. Japp, ni är med. Ja, precis. Japp, och jag har ju redan, som ni ser här, startat Sims. Och för ni som inte, jag har hittat en sida där jag laddar ner CC i hår, alltså. Så jag har massor med, ja, ni ser här, CC-hår. Alla fungerar inte, men vissa fungerar. Och jag känner, jag orkar liksom ta bort. Ja, den fungerar till exempel inte. Och jag orkar liksom ta bort de som inte fungerar. Men, ja. Här är jag i alla fall. Här är jag med min sida då. Det här blir, förlåt mig. Jag är väldigt trött i huvudet just nu, känner jag. Jag tänkte göra något bra, jag blev bara trött. Men vad hände? Vad hände? Så. Just det, så och så. Vi börjar så här, tycker jag. Eller? Ja, det gör vi. Ja, för ni som undrar så tog jag den här. Och nu fick hon massa hår med bara för det. Ja, så. Så där ja. Japp. Och jag har, om ni undrar, alla Sims. Så det är, och CC då.
Men ja, vad tänkte jag göra nu då? Jo. Förlåt. Jag tänkte göra en bra video, men jag känner mig bara trött. Men ja, det är som det är. Helt enkelt, får se. Ja, ni ser, jag har massor med CC hår. Ja, den tycker jag var fin, men... Får se. Vänta. Förlåt, jag är så trött. Hon ska vara ungdom. Jag tror att de andra har varit tonåringar, men de måste de liksom till skolan och så. Jag orkar inte att de har skola och jobb. Jag orkar faktiskt inte det. Så. Jag tänkte faktiskt göra en mörkhyad, eller ja, mörkhyad sim. Jag vet inte vad som är rätt att säga, men jag tänkte göra en lite mörkare sim, hur som helst. För jag tycker det är fint och jag ville göra det. Jag kom på det nu faktiskt, om ni undrar. Så jag tänkte hon ska se ut så här. Eller ska hon ha det håret? Nej, hon har det håret, det blir jättebra. Och får se här. Jag vet inte vad hon ska heta. Får se. Vad är det? Oj, jaha, okej. Vet jag. Jag tänkte mig att hon... Jag byter faktiskt hår på henne. Jag orkar inte med mig själv. Se. Just nu, men... Jag tänkte att hon ska ha en annan fläta än där man ser typ öronen. Tänkte jag. Så man kan ha fina örhängen. Vad är det? Nej. Fanns det inte typ... Förlåt, det här tar jättelång tid, men... ja. Här då. Sen här ut. Då. Men den var ju fin. Tror jag. Ja, vi kan kolla om jag ser öronen. Då tänkte jag att hon ska ha typ... ska hon ha? För örhängen. Men de där var ju fina. Och håret matchar inte. Jag blir galen. De här då? Var det den jag var på? Ja. Se här. Jag vill ha typ en... Den var jag på. Se här. Förlåt mig, men det blir lite så. Se. Jag vill ha en fläta. Det är det jag vill ha. Typ den fasta som man inte får jättemycket. Den här då? Ser den ut? Se. Men den är fin, fast jag vill ha liksom... Nej, men jag vill ha en som ligger lite över så här. Vilken var jag på först förresten? De är också fina, men jag... Just det. De är fina. Och den... Den... Hur ser den ut? Ja, den är också fin, men... Den då? Den tyckte jag faktiskt var väldigt fin. Hur ser den ut? Eller... Nej. Den då? Eller den... Den! Den tar vi. Så. Det blir jättebra. Så, den plätan tar vi. Förlåt, det tog ganska många minuter, men japp.
inte ha typ dem. Typ någon fin färg. Typ dem kanske. Eller de tycker jag var vackra. De tar vi. Och så ska vi ha något halsband här. Med dem. Jag vet inte riktigt. Jag brukar köra på. Nej, inte det, inte det. Nej, inte någon av dem. Tycker inte jag. De här kanske. Den var ju fin. Jag gillar lite udda halsband. Så. Och hon ska vara lite smalare kanske. Just det. Och ja. Och hon var ungdom, just det. Så slipper hon köra hela det här racet med skolan. Det var jättebra att hon slipper det. Då säger vi att hon har gått ut skolan. För det har man ju då. Ja, jag håller på med sminket nu som ni märker. Så. Ja. De tycker jag var fint. Vill ha en liten ljusare sån. Nu kanske vi tar den. Den var fin. Så. Och så kör vi den här sminkningen direkt. Så. Och så är det de här kläderna. Har de gjort någon ny uppdatering eller? Nu har de på sig. Jag vet inte. Jag har inte spelat på ett tag. Men det verkar som hon har alla sim. Förut har det varit så att man får klä på sig men samma sminkning flera gånger. Men nu verkar man uppdatera det så man inte behöver det. Jag antar det att de har gjort det i alla fall. Jag är inte helt säker. Men det verkar ju så. Så jag tänkte mig någon fin klänning till henne. Och så. Så jag. Den var ju fin. Eller? Jag vet inte. Fastnar jag i det här också? Men den då? Den fast typ. Men den tyckte jag var söt. Fast typ i de färgerna. Med dem. Men den var ju lite gullig. Fast, ja. Eller den. Vi kan ta. Vi tar något linne istället. Jag menar. En blus menar jag. Blus menar det jag. Någon blus och någon kjol. Det blir jättebra. Typ den här. Typ vit. Den tyckte jag var fin. Så tar vi någon kjol till det. Inte den. Typ den här då. Eller? Jag gillar den. Fast då är den lite för lång. Inte bra. Den då? Nej. Ful. Jag tycker faktiskt den inte passar den alls. Den var fin. Typ någon fin färg. Typ så. Men det var ju sött. Jag tänkte att hon ska vara. Jag vet inte. Och hon ska inte vara tjej. Alltså sådär en tjej. Inte så. Ska hon inte vara. Eftersom. Hon ska ändå vara ganska tuff. Men hon ska inte. Förlåt mig. Det ska inte synas jättemycket på hennes kläder. Hur hon är eller någonting. Sandaler ska hon ha. Eller ska hon. Ta typ sån. Inte såna. Såna skor kanske. De var fina. Fast jag blir inte nöjd med hennes kläder. Tyvärr. Säger jag. Men jag blir inte nöjd. Se. Typ. Ja men typ dom då. Den är inte använt mig så mycket av.
Men typ något sånt. Det var bra. Så ska hon ha strumpbyxor. Jag brukar ta typ dem. Ska hon ha genomskinliga typ. Sådär ja. Ja men det blir bra. Japp. Och CS-naglar, just det. Jag glömde att jag installerade dem. De tyckte jag är fina, så de ska hon ha. Ska hon ha något armband, vet inte vad. Kanske är sånt. Så, ja, men det blir fint. Det där blir faktiskt fint. Så. Ska hon ha... Naglarna var här, såna naglar. Jag har inte valt tennisklänning, bara så ni vet. Japp, ser jag. Japp. Vänta, vad ska hon ha för klänning då? Ja men den var fin. Eller den. Den tycker jag, fast röd. Den tycker jag. Och så ska vi ha typ ja, svarta skor. Eller vi tar dem. De tar vi. Ja, jag skyndar på lite här märker jag. Kanske inte så lönt att stressa, men så. En ring och en sån. Det blev fint. Det blev fint. Sådär ja. Fick hon sina naglar? Vet inte, jo. Hon har med naglar. Jo, det har de. Bra. Så. Och japp, det här är just träningskläder. Får se. Tänkte att hon... Ska hon ha en keps? Nej, det ska hon inte. Så. Och så ska hon ha... Jag vet inte hur mycket hon egentligen tränar. Kanske tycker det är lite jobbigt. Jag är en sån person som tycker... Jag har testat att träna. Det är inte kul. För tycker jag, det är bara jobbigt. Fast jag vet ju att det är nyttigt också. Jag vet ju att det är nyttigt också. Va? Ja just vi kan ta typ de här. Så. Så ska vi ta den. Så, det blir bra. Och de träningsskorna. Så ja. Men det blir bra. Så. Sovkläder behöver vi inte ägna jättemycket tid åt. Men vi kan ta typ den. Och det är något jag brukar använda mig av. Typ så. Festkläder, jag vet. Tycker inte det är jätteviktigt. Man tar typ någon stylized-stil. Se här. Den. Vi kan ta typ den stilen. Fast blå. Så. Men det blir bra. Här behöver vi inte tänka heller så mycket. Men jag gillar typ den. Den tycker jag är fin. Typ så. Det blir bra. Och... Inga badskor, eller? Nej, okej. Och här... Ja, det är... varma kläder, just det. Får se. Jag kanske kan ha... Nej, det ser faktiskt lite varmt ut. Se. Ja, men den då. Den blir fin på henne. Typ i den färgen. Och, typ, de där skorna blev bra, tror jag. Så, kan vi, vi kan ta bort det. Och kalla kläder. Ja. Hon kan ha en sån jacka. Och några byxor. Som är lite varmare. Se.
det kan finnas. Typ såna byxor kanske. Eller bra. Och några såna. Ja, då var hon klar. Nu ser jag här. Så. Det blir bra. Och jag tänkte att hon, vad ska hon heta? Ja, får se. Jag tänkte, ja, vad ska hon heta? Vad finns det för fina namn? Milla, nej, nej. Johanna. Ja, jag bara spolar igenom namn här. Julia. Maria. Anna. Victoria. Mån. Nej, inte Mån. Jenny. Jenny får det bli. Jenny. Jenny ska hon heta. Och så efternamn kanske det är Gustavsson. Japp. Bra. Vad ska vara hennes ambition? Nej, inte förmögen. Nej. Ja, hon kan ju vara kreativ. Lyckas i musik, författarvärlden. Kan hon vara. Och så kan hon vara munter. Kreativ. Och bokmal tycker jag passar då. Så hon kanske är som jag. Skriver mycket och så. Jag vet inte. Ja. Och så gör jag så där. Jag sparar henne lite snabbt. Så. Vi har redan spelat in i en halvtimme ungefär. Nej, inte riktigt. Vi har spelat in i... Vad var det? Ungefär 20 minuter ungefär. Lite mer tror jag. Ja, lite mer. Ja. Så. Det här. Just det, jag har årstider så vi kan börja med vår. Kan vi göra? Just det. Ska hon ha ett litet hus, typ lite billigast här, det. Det är billigast. Möblerat, ja tack gärna. Så. Jag lär bara klara sig för henne också. Japp. Vad ska vi börja med? Har hon en dator? För jag tänker mig... Vänta. Hon ska... här nu då. Så. Jag tänkte mig... hitta jobb. Japp. Jag tänker mig att hon ska börja med det direkt. Jaha. Vad hände? Var är du? Ja, nu. Doktor. Trädgårdsmästare. Ja, just det. Ja, just det. Vad var det hon skrev? Just det, hon gillar skriv. Just det, hon gillar att skriva. Vänta, vad är det? Yrken och karriär. Vad känner den? Ja, man känner... nej, vi kan ta... vi kan ta... Att hon gillar att skriva. Kan vi ta. Så. Jag tänkte egentligen trädgårdsmästare, men... Okej. Läs... Böcker. Läs... Precis. Läs böcker. Ja, det börjar hon med direkt. Bra. Spolar vi fram lite här bara. Se.
Se om man tjänar något. Spola, spola. 50. Okej. Okay. Buggar den. Tydligen. Så. Ja, men. Hon, just det, hon är bokmal. Det här blir perfekt. Bara se hur hennes välkomst kommer. Det var okej. Okay. Nej, vi har inte tid. Just det, här var bokhyllan. Så. Tänkte att hon skulle läsa böcker. Mer böcker. Läs. Ja, läs den här. Läs den då. Så, läs. Du gillar ändå att läsa, så det passar bra. Ja, 70. Kan du... 70. Färdig! Konstigt. Okej, okay, bra. Jag fattar inte. Dagens uppgift. Ja. Jag fattar inte, men okej. Okay. Nej, du behöver inte läsa mer. Du kan... vad kan du göra nu? Har du något behov? Nej. Japp. Inte med att hon skulle öva sig på att skriva, fast hon har ingen dator. Typiskt. Just det. Det är kanske bra att det så skaffa till henne. Den stackaren. Se här. Amen. Jag vet inte om spelet buggar eller om det är jag som gör fel. Se. Japp. Då gör vi så. Se. Här var det. Så. Så, just det. Jag kanske borde titta på hur mycket de kostade, men vi får ta en billig dator. Alltså, nu köpte jag bara något. Jag känner mig tung. Så ja, men vi kan ta... nej. Vad kan vi göra? Jo, just det. Du kan ta och öva dig på att skriva, kan du göra. Öva dig på att skriva, bra. Gör det. Du gillar ändå det. Så. Jag vet inte riktigt hur jag ska hitta på. Inspirerad. Kan öva sig på att skriva, sen kan hon faktiskt, ja, vet inte. Plocka lite. Oj, är det en sak? Hon kan faktiskt ta och gräva där. Ska hon ta och inte titta. Där på svamp. Just det, gick inte att köra den. Du kan ta och gräva upp den, kan du göra. Jag vet att det regnar, stackare. Så. Bra, då kan du gå tillbaka och skriva. Eller nej, du kan gå på... Ja, bra, du gör det själv. Bra. Så här fick du något. Av värde. Men det var så mycket, men visst. Ja. Där är. När är ditt arbetspass då? Idag. Men jaha, jobbar du hemma? Då är det. Japp. Ja.
kan... Aha, nu går du. Ja. Okej. Okay. Hej, hej. Så, Jag vet inte. Jag fortsätter skriva. Kan jag göra? Skriv. Ja, övar på att skriva. Bra. Bra, gör det. Så. Jaha, du behöver äta något. Jo, det är bra. Ät något. Kan du göra? Du kan laga vad det? Som inte kostar något. Ja, just det. Något som inte kostar något. Okej. Okay. Den kostar 1 krona. En person. Eller va? Jag tror det är. Laga något. Ja, du är hungrig, gör det. Så. Jättebra. Ja, men... Just det, Caleb är snäll. Det är bra. Så. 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 Ja, nu äter hon säkert dålig mat eftersom... Inte så bra på att laga maten. Är det något mer du behöver? Ja, nu behöver sova. Obekväm. Åh. Då är jag på att sova efter att du ätit upp det där. Så tar jag den där. Så. Ja, fladd. Vänta. Vänta. Lås dörr för alla utom ni. Se om det fungerar. Förhoppningsvis så fungerar det. Annars blir de biten av fladd och det är inte bra. Ja, just ni kan jättebra. Men vad... Just det, ungen behöver du. Ja, jag vet inte. Kanske kan... Känner du någon? Jaha, du känner... Vem är det? Det är en ungdom. Det är också en ungdom som har CCH. Han... Vad heter han? Ja. Ja, nu... Du kan småprata med honom, kan du göra. Medan du går på toa, det blir jättebra. Ja. Så. Kan du laga mat. Laga en stor portion för en gångs skull. Med varma mackor, gör det. Så. Person. Ja, men va i... Du är så himla dålig på att laga mat, hör du. Okej, släck dig själv. Vi ersätter den och så får du gå och ta en dusch. Gör det. Ta och laga mat igen. Laga partyperson. Jag vet inte vad som hände, men visst, gör det. Okej. Okay. Stackare. Okej, okay, det är väldigt spänd. Tänk om hur vi ska få det. Jaha, ja. Ska hon till arbetet? Det är bara att hon skulle äta, men... Ja, så. Ja, jag tar det då. De är gratiska. Gratis. Så, gå till arbetet. Du är mätt, säger vi. Så, bra.
här. Vad hon kan tjäna. Sen efter arbetet kan hon väl äta upp den här. Om den inte har hunnit bli dålig. Nej. Vad kan vi göra mer? Jo. Vad tjänade hon? Ja, men det var okej. Nej, vad bra. Får se här. Undrar om hon gillar att skriva. Hon kan äta upp och så kan hon... Okej, det där spelar blickblock. Kan du göra en stund? Kan du köra alla? Kan vi göra istället? För jag tänkte... Jag har sett på en gamer. Eller jag ser på ganska många gamers som spelar Sims. Gör jag. Och den här gamen... Ja, jag ser på ganska många gamers som spelar Sims. Allmänhet. Och då, ja. Ja. Den här gamen brukar ofta ha en trädgård och tjäna pengar. Och köta om sina plantor och så. Så det tänkte jag väl att vi också skulle göra. Jag kopplar in, alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Men jag tycker det är en bra idé. Så vi ska också ha ett grönsaksland. Eller vad man nu säger. Okej, kör där det. Och sen kan du faktiskt ta och gå på toa. Jag vet att du är jättekissnördig. Så. Så där, det är lite kallt ute i kullen. Okej. Du är umgängen. Det ordnar vi. Du får gå och sova först. Bara min vän. Jag klickade på sängen hör. Så, sov. Bra. Du ska få umgänge imorgon. Så. Beroende på när du ska jobba. Imorgon har du ledigt. Det är bra. Så då kan du ta och småprata med honom. Kan du göra sen. Småprata igen och småprata en tredje gång. Det blir bra. Så, jag vet inte. Han kan få upp... Jaha, okej, sover han. Det var inte så bra. Han fick upp umgänga... vänta. Förlåt, mitt fel. Se här. Japp, jag skulle bara kolla att ni var med. Fick du upp umgänga, det var min fråga. Vänta. Just det. Nu har du gjort mat som har blivit dålig. Eller jag har glömt att ställa in den i kylen. Jättebra, jättebra. Så du slänger den. Okej, du får väl... Du får laga mat igen. Var i alla fall lite pengar. Laga varma mackor och party på kylen så får jag komma ihåg att ställa in den i kylen. Jo, det gör jag. Det blir jättebra. Och sätt inte eld på huset, snälla. Se. Bra! Ta in den. Just det. Ja, jag vet inte om det finns... jag vet inte om det var Sims 3 eller Sims 4. Men det finns i någon av de Simsen, jag tror det är Sims 4, finns en dold färdighet. Om man äter 3 varma mackor typ så får man upp den. Så ja, på raken tror jag det är. Så jag vet inte om jag får upp den nu. Just det. Nej, det får jag inte. Så, töm papperskor kan du göra. Och sen, ja. Nu tömmer den här papperskorgen. Gå ut och töm den. Jättebra. Vad gjorde du? Slängde du bara skräpet någonstans? Nej. Hoppas inte det. Nej, det fanns en papperskorg där. Men du behöver umgänge, min vän. Jag tänkte mig att... du får ta och plantera det här först. Bara. 1, 2, 3 och 4. Plantera. Bra. Jag vet att den inte ger så mycket, men det är väl ändå kul. Så, iväg med dig, plantera. Plantera, bra. Går du vattna också? Går det att vattna dem? Vattna dem, bra.
Okej. Okay. Det var ingen mening med det. Vad ska du? Jag har lek i regnet. Nej. Du behöver skaffa umgänge med någon. Kan man inte typ bjuda över någon istället? Typ honom. Kika glatt efter sms. Gör det. Testa det. Och kika sms. Kika glatt sms. Och småprata. Och ja, sen kan du bjuda över. De får hänga. Så om det går bra med honom. Vad heter han? Travis. Okej. Okay. Ah, han kommer. Ja, han fick ju en bra börja med henne, men kanske det kan bli bättre. Jag vet inte. Ja, ah, gick. Ah, men hörru du. Vänlig presentation kan du väl göra innan går åtminstone. Nej. Bra. Obekväm. Vänlig presentation. Se. De är inte jättebra vänner. Vad händer? Bra, så. Hon är obekväm. Du kan småprata lite. Och diskutera vissa mål. Och gå hit och småprata. Så! Jaha, okej. Okay. Vänta. Nej! Oh my god. Just det, jag glömde en sak. Du kan... ge till. Jag hade åt... Nej. Kan låsa upp. Lås upp för all... Lås... Nej, inte lås för all... Lås upp, gör det bra, tack. Och varför gjorde jag sådär? Nu försvinner han. Nej, är det där han? Ja, det är det. Fråga om vampyrer, gör det. Gör det innan han går. Skynda dig! Oh my god. Bra. Ring efter honom. Vad hände? Men, vad hände? Jaha, bra. Så. Och gnäll om problem kan du väl göra? Och så blir de bara dåliga vänner. Okej, fråga om karriär då. Jag vet inte. Du kan gå hem. Gör det. Du har i alla fall fått upp umgänge sen. Men det är inte jätterätt att umgås med honom. Så. Vad ska du? Ska du också hem till henne? Jaha. Stanna i alla fall. Ja, men det var ju bra. Sen du gå hem. Du kan gå... vad ska du göra? Du kan gå på toa. Gör det. Ja, bra. Sen... Så. Kan du... Fråga om författare, favoriter. Och lär känna kanske. Jag vet inte. Så, får se. Ja. Vitt om i alla fall upp en vänlig relation. Det var ju bra. Så. Nej, inte be att gå. Vad fan håller du på med? Det, nej, där.
Förlåt. Förlåt att jag svärde. Gör gymnasier. Och småprata. Kan fråga om dagen. Ja. Så. Och japp. Vi att hänga. Okej. Varför blir de ovänner nu igen? Igen? Oh. My god. Är jag okej? Så. Vad ska hon göra? Det är obekväm. Okej. Ska jag ta en varm dusch då? Eller något? Ta en dusch. Just det behöver du tydligen. Ta en dusch. Ja, det blir jättebra. Okej. Sen kan du öva dig på att skriva. Bra. Men du är hungrig. Du kan ta och hämta rester. Och sen kan du sova. Ja, hon. Så. Se här. Ja. Så. Se här. Ja, men går du naken? Så. Sov. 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 Nästa arbetspass är väl imorgon antar jag. Just det. Där. Bra. Bra, bra. Så jag går på natt. Eller natt. Så vad ska hon göra nu? Skriv två böcker. Hej då, Flad. Det får du göra, ja. Någon gång i framtiden. Ja. Se här. När börjar du jobba? Japp. Oh, just det. Det är... Oj, nu är du pigg. Vad är det för dag? Lotteri. Okej. Lotteri. Spela på lotteri. Okej, okay. Det kan vi göra. Köpa något. Ja visst. Gör det. Bra. Behöver du någonting? Eller mår du bra? Mår du? Hur mår du? Nej, du mår bra. Då kan du... Ska du börja skriva en bok kanske? Ja, du är ändå inspirerad så det är bra. Skriv novell eller... Ja, just det. Skriv... Amen. Skriv novell. Japp, det kan du göra. Så. Bra. En novell. Jättebra. Den kan heta... den kan heta... Daniel. Den kan heta Daniel, jag vet inte. Det blir bra. Så. Nej. Du går ner i kul när du ska gå upp. Det är kul. Okej. Du kan ta... rester istället. Kan du ta och... se på TV. Kan du göra samtidigt. Tills du börjar jobba. Det blir bra. Så du är laddad.
just det. Det här behöver man en timme. Det blir bra. Det blir jättebra. En timme. Så. My god, sen. Just det. Och så ska du faktiskt ta arbeta hårt. Går det? Nej. Hur gör man? Arbeta hårt, jättebra. Bra. Då blir spänd av den, men... så stiger det betyg. Vilket är bra. Oj, vi känner mer. Jag blev befordrad. Yes. Då ska du, gå på toa. Använd. Så ska du... Ja. Använd den och så kan du ta sitta till tv då. Kan du göra det? Det blir jättebra, så. Är det bra? Med den? Du är obekväm. Vår arbetsdag, jag vet. Se. Vi ska bara kolla. Sälj alla, kan du göra. Svampen är tydligen inte alls värd mycket. Vad är det? Vad står det? Nej. Eller. Jag vet inte. Jag kan ju träffa honom. Oh my god. Oh. Ut och sälj. Grejer. Sen kan du ta och. Vad ska jag göra? Du kan ta och, just det, du ska äta någonting. Bra. Du köpte det själv, det är jättebra. Du restar och sen går och sov. Japp. Åt du inte? Ja. Du får äta en macka sen då. Jag vet, du är hungrig. Vad är det med dig? Eller vad är det, så jag. Se här. Börja lös. Läs på. Vänta, vad. Nej, har den börjat lukta? Jag vet inte. Eller är det hon som luktar? Nej, du ska inte äta den. Den är förstörd, förstår du? Nu kommer hon bli dålig i magen, så. Du får äta något annat. Hämta resten sen. Ja. Jaha, luktar också. Du behöver duscha. Duscha, kan du göra. Så, bra. Och sen behöver vi... Sen kan du få gå och öva på din bok. Nej, inget här. Du ska gå och... Oj! Alla hjärtans dag. Nej, det. Jag vet inte. Japp. Ja, någonting. Någon dag är alla hjärta. Vad lyckades du vinna? Men för... Det är alla visar. När börjar imorgon, okej. Det är bra. Kan hon få upp en relation med honom tills imorgon? My god. Vad bra, du köpte det själv. Vad ska du göra nu då? Japp. Jag tänkte mig att vi ska fiska lite kanske.
Eller jag vet inte. Vi behöver inte jättemycket pengar, men vi går fiska istället. Gör det. Så, vi ser. Åh, oh, just det. Se här. En dag gräv upp den och sen kan du ta och fiska igen. Fiska var det. De var inte där snyggt. Nej. Nej. Du fiskar lite och så kan du... Nej. Nej, just det. Vi skulle... Förlåt. Vi skulle få upp en relation med honom. Det blir jättebra. Så vi ska ta och bjuda över honom. Bjuda över till nuvarande tomt. Kan du göra? Kan du göra det? Nu gör vi direkt. Bra. Nu! Det är bra. Sådär ja. Då ska du umgås med honom. Se här. Vad är det? Vet inte. My god. Men den är i vägen. Det hörde i alla fall inte till spelet. Se. Se. Du kan... My god. Förlåt. Vi kan ta och... skvallra lite om grannar kan du göra. Så kan du ta och... My god. Men... Kan du ta och stå still? Lilla vän. Nej. Se. Skvaller om grannar kan du göra igen. Och... klaga på solfäder. Kan du göra. Prata om väder kan du också göra. Lär känna. Kan du göra. Klaga på ungdomslokal, visst. Ropa fula ord, nej. Inte se det för en tvätt. Sen. Mera. Djupt samtal. Skvallra. Ja. Vi tar och pausar lite. Så kan vi ta och göra några sådana uppryttig komplimang. Småprata. Vi fyller den här. Och så sen snabbspolar vi. Vänta så. Och så. Och ja, bra. Så. Så. Okej. Lite komplimang. Beröm utseende. Ja. Se här. Jaha. Fyldagen. Vad gör du egentligen? Du ska få upp en bra relation med honom. Du kan fyldagsdag. Fyldagsdag. Prata om bok. Jaha, nu behövde du äta också. Jag vet inte. Så. Okej. Kan du fylla hans bak igen bara? En gång till? Nej! Du ska inte gå. Kan vi fylla hans dag? Kan jag göra det? Du ska få måltid. Och diskutera. Ja, gör det. Se här.
Men, my god. Komplimang. Ja, ja. Kämta lite kan du göra. Och skvallra. Sen ska han faktiskt få gå. Så. Nu behöver hon sova. Så. Och så. Bra. Sitter han kvar och läser. Ja, ja. Så. Han verkar gilla henne. Han är kvar. Fast, ja, de är i... De är vänner, är de. Det är bra. Idag är det alla hjärtans dag. Just det, hon börjar äta, behöver hon. Vänta. Okej, nu gick han. Det är helt okej. Okay. Det är faktiskt helt okej. Okay. Så du behöver äta något, just det. Och hämta rester kan du göra. Jättebra. Och sen behöver du gå på toa. Så, ja, så här tycker jag. Upp och gå på toa och sen hämta rester. Obekväm. Vad är det? Alla hjärtans dag, okej. Okay. Nu behövde hon... Vad ska du göra? Blomma. En blomma. Stämning och gå på dejt. Mm. Oh my god, är det dåligt? Gud. Kan du inte ta hand om dig själv? På något sätt? Nej. Nej du, inte den i alla fall. Den är förstörd så du kan... Ta och dra in den. Hur mår den andra då? Den är väl okej? Ät den istället, hörde du. Så. Så. Hej! Så. Så. Så vi jobbar idag. Så vi gör det. Eller jo. Det är klockan. Då börjar jag om, okej? Okay. Det blir okej. Jag kan bjuda över honom lite snabbt. Ja. Bjuda över till Tom för att hänga. Ja, det. Och då är det klart. Så. Nu över direkt. Bra. Kan du... Oj, är han ledsen? Oj, då stack han. Jag vet inte. Du kan ge den. Tycker jag. Jag vet inte om så bra att ge kärlekspresent, men visst. Så. Så. Mm. Det var ju bra. Försök muntra upp, gör det. Försök muntra upp. Oj, ja, ja. Skvallra lite. Köp en tröck igen. Krama. Varför inte? Och han är så ledsen, stackaren. Okej. Det här gick inte bra. Vad känner du då? Vad söt. Komplimang. I dagen. Till dagen. Göra. Prata om väder. Kan du göra? Aj. Fråga om dagen. Dela romantisk stämning. Varför inte?
Ja. Oh my god. Så. Ska dela romantisk stämning ska du göra. En gång. Så är det. Perfekt. Japp. Och jag har på ungdomslokal. Vad är det? Se. Börja jobba snabbt. Det var fint där. Visa sympati. Kindar är lite. Okej, stick till jobbet du då. Nu kan jag göra det. Så att han är kvar sen. Behöver alltså romantisk stämning. Ge blomma. Gå på test, okej. Kan vara bra om man får ihop allt det där. Så. Nu känner du detta? Men det blir jättesent på kvällen. Mår du egentligen? Oh my god, stackare. Ja, ah, du fick. Då kan du ta och gå på toa. Göra använd. Jättebra. Mina ben. Ser ni ens mig? Det är som det. Gå på toa var det. Hygien, okej. Ta en dusch. Nu ska jag faktiskt ta och bjuda ut honom på dejt eller något. I alla fall be honom komma över kan du göra. Bjud över kan du göra sen. Kan du göra det? Innan det... Klockan är redan. Vad hinner du med att gå på dig? Jag vill i alla fall få några gjort. Alltså, är du trött? Oh my god. Du, min lilla vän. Du, vi ska... bjuda in. Kan du göra? Du kan bjuda in honom, vet inte vad det är. Så ska du... omfamna, vet inte om det är ens bra idé. Åh, det gick. Åh, vad söt. Åh, han gillar henne. Det är en utseende kan du göra. Och laga på kärleksdagen, okej. Okay. Ja. Kyss för första gången. Vad fint det. Och det gick. Nu stör jag. Bra. Ja, den här kärleksdagen går bra. Byt. Kan byta nummer och sen kan du ge honom en blombukett. Gör det. När han går. Sen, nej. Nu var det hon gav henne förra gången. Nummer. Ja. Kan man inte ge honom? Ja, men har någon blommor då? Måste man köpa det? Okej, okay. Ja, okej, okay. Gör det fort. Skynda. Köp. Köp present, jättebra. Det ska vara en blomma helst. Se, finns det? Finns det inga blommor? Jo, där, en ros. Rosen var där.
hostar lite mycket, men visst. Så. E-present. E-blomma. Vad är det som man gör? Varför sjunger du? Skynda dig. Bra. Nu ska du bara bjuda ut honom på dejt och sen är vi klar för dagen. Hur gör man då? Enkelkyss och sen hur bjuder man ut honom på dejt? Jag blir pojkvän visst. Och sen bjuder jag honom på dejt. Det ska bli en lite gulligt dejt. Men hur gör man det? Kan man skaffa barn i tidigt? Hur på dejt? Ja, okej, så. Bra. Det blir jättebra. Tante. Ser ni ens mig? Jag fattar inte vad som händer här. Nej, jag tänder lite tror jag. Så. Nu ser ni mig bättre tror jag. Vi ska till ett trevligt fysik eller någonting. Som kommer i... Trevligt tillsammans, kanske? Men typ, det där funket. Det är nog jättebra. Förlåt att det blev lite ljust, men okej. Okay. Så. Japp. Så. Okej. Okay. Och kyssa honom på kinden kan du faktiskt göra. Så här. Vad behöver du? Sitt och prata. Först. Den. Okej, vi kan. Vi kan göra allt ett. Vänta, sitt. Kan sitta här och småprata kan du göra. Gör det. Det är jättebra så. Umgås med då. Berätta historia om... Okej. Nej, just det. Man kanske berättar ju historia här. Berätta dramatisk historia. Bra. Hur kan du... Kan du ha ett djupt samtal? Kan du faktiskt ha... Inte för juldagen, visst. Men... Ska vi ha ett lite djupt samtal? Inte. Djupt samtal, bra. Sen då? Jag säger.
Var det ett djupt samtal? Ja. Djupt? Jag trodde det var ett djupt samtal, men nepp. Konstigt, djupt samtal. Djupt samtal, hörde du? Bra. Sen ska du ha... kyss. Du ska kyssa honom och umgås. Okej. Fel. Du ska inte fria. Okej. Vad gör du? Okej, den där kyssen räknades. Okej. Åh, kanske ni gör en kyss. Så brev. Så gett. Okej, jag har redan en guldkant. Jag ska bara ha en pensionär. En kyss, hur gör man det? Fel. Okej, få en till kyss. Kanske behöver kyssa fler gånger. Åh, mistelkyss. Okej, kör vi mistelkyss igen. Och sen en... Oh my god. Släng kyss. Släng kyss. Och finns det någon som heter pensionärs just nu då? Kyss. Vänta. Du kan ta en... du kan ta en kinskyss. Så sen kan du gå hem faktiskt. Nej. Bra. Vi kan avsluta. Japp. Ja, det fick en guld. Dejt. Guld. Nu börjar. Bra. Okej, då kan du ta och åka hem, kan du göra. Kan du göra det? Kan du vara så snäll och åka hem? Nej. Åk hem. Hem? Jaha. Vad gör du? Där, jag klickade fel. Nu, bra, så bra. Oj, hoppsan. Japp. Nu såg jag att det var låg batterinivå på kameran. Så, vad ska vi göra? Jo, jag har spelat in i en timme och... Vänta. Jag sparar lite snabbt här. Jag har spelat in i en timme och 17 minuter.
har jag spelat in. Så vi får avsluta för tillfället. Eller vi kommer snart tillbaka. Jag får fortsätta snart när jag laddat den här. Så vi ses, hej. Hej! Hej, det är nästa dag nu. Om det skulle vara intressant så är det... Det är nästa dag nu. Och... ja, det är nästa dag och det tog inte så lång tid för mobilen att ladda, men sen när vi... Förlåt, jag kan inte prata idag. Vänta. Det tog inte så lång tid för mobilen som jag spelar in just nu med att ladda, men när mobilen väl hade laddat så var jag väldigt trött så jag orkade liksom inte göra den andra delen. Men nu fortsätter avsnittet. För mig var det hela natten, för det är ju bara några minuter emellan eller något sånt. Men nu fortsätter avsnittet och vänta. Nu är ni med mig både härifrån och därifrån. Och japp, ni är med. Men i alla fall. Förra gången hade jag spelat in i en timme och typ 17 minuter. Och då ska jag spela in... den här akten, eller vad man nu ska säga, ska spela in i 40 minuter. Om jag räknar rätt. Om jag inte räknar rätt så kanske det här avsnittet blir lite mer än 2 timmar. Men jag hoppas att jag räknar rätt. Men nu drar vi igång i alla fall. Med spelet. I alla fall. Se här. Japp, och hon... Just det, hon bor här. Och jag minns inte riktigt var jag var, liksom när jag avslutade. För det skedde så snabbt, liksom. Men jag sparade i alla fall, så mycket vet jag. Ja, just det, hon... Oh my god, hon är trött och hungrig. Och hon behöver kul. Så hon får ta och inte baka någonting. Hämta rester, det blir jättebra. Sen får du ta och gå och lägga dig. Har du varit på jobbet idag? Nej, det är inte jobb idag. Tur. Så. Se här, du får gå och lägga dig. Eller vänta, du får gå på toa först. Och sen gå och lägga dig. Sådär ja. Och sen behöver hon lite kul också. Jag vet att du är trött. Och stackare, nu somnade hon. Oj, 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 oj. Stackars. Stackars flicka. Så, gå och sov. Gå och sov innan du somnar igen. Sådär, jättebra. Får du sova lite snabbt. Så ska du sen... vad ska vi sen göra? Ja, den har dykt upp igen. Du kan gräva där och sälja allt. Sälj alla som du gör. Sen kan du få... vad vill han då? Nej, vi har inte tid just nu. Annars skulle vi gärna ha gjort det. Hon är jättetrött och hon behöver skoj. Nu kan vi se på lite tv sen också. Eller vänta. Ut och gräv istället. Så nu är det där när du har grävt. Jaha, okej. Se här om man hittar något. Ja. Inte mycket vi fick för det där, men nu behöver hon lite skoj. Vänta. Så här. Hon behöver, just det. Du kan gå på toa och äta faktiskt. Om du kan göra det. Snälla fint. Städa bort dålig mat, då har den blivit förstörd.
Det var bra, då får du faktiskt ta och hämta. Ja. Kola som vi köpte någon gång i glassbilen. Ja, det visste jag. Ja, okej. Ja, då får vi hämta snabbmåltid. Får se här. Vi kan ta lite yoghurt. Vet inte hur mycket det kostar. Så kan du ta och se på filmen. Just det, nu städar du bort den dåliga maten också. Det var ju bra. Vill han? Nej. Vi får bjuda över honom sen istället. Hon har fått lite mer kul. Se här. Så. Okej. Du mår för fan inte bra. Du kan väl... Så du gillar det att läsa. Så... Om du kan läsa något. Det blir bra. Så gör jag. Läs något. Det blir jättebra. Bra. Jättebra. Det var ju bra. Se här. Så kan du sitta där och läsa en stund. Tills. Se här om. Åh! Inte var den värd. Okej, den var inte värd så mycket. Men. Så är den i alla fall. Sen kan hon gå och fiska lite, kan du göra. Tills det blir rånde på. Nej, nu måste vi äta igen när du behöver. Okej, du kan fiska en stund till. Sen får du gå och obekväm. Har det varmt och du har såna där kläder på dig. Du kan laga som inte kostar så mycket. Pris. En grönsakssallad för person, det blir jättebra. Så, in och laga det. Sen fattar jag faktiskt inte bra vinterkläder på dig. Och varför jag spolar, men visst. Så, sen behöver hon... Sen behöver hon ta ett bad. En dusch kan hon göra. Så, jag fick ta en sån här. Så går vi in där. Sådär. Och så lätt. Och ta en duschen. Så sen får du bjuda över din... Oj, hoppsan. Hur mycket du har där? Åh, oh, nu är det sommar. Det var ju bra. Just det. Nu är du över till nuvarande tomt. Kan du göra det? Så här kan du ta på dig dina kläder innan han kommer. Oh my god, du byst om till sommarkläder. Jag vet inte, det är förmodligen bara någon bok i spelet. Ja, nu klädde hon på sådär. Och hon kan krama kärleksfullt. Och till dagen och be om att bli bästa vänner. Kan ni göra?
Så. Det var ju bra. Kolla om grannar. Och. Ja. Uppriktig komplimang. Vissa beundran. Vad händer nu? Vad gör han nu då? Ja, där är han. Och vad bra, han klädde på sig varma kläder. Vissa beundran kan du göra. Hon får ju... Polino! Bulgelna! Starbidu! Ponka! Yips! Yips! Pujing! Yips! Tumba Krabau! Bulgelna! Simonis Arrow! Yips! Kano! Humfragors! Isabel! Yafu! Harbure Dors! Tills den här blir... Fresh! Lick la shippe! Oj, hoppsan. Det här är... Tobin och Jung. Ska börja jobba snart, tydligen. Så ja, då har vi inte tid med honom mer, tydligen. Vi får gå... Nej. Använda den. Använd jättebra så. Bra. Sådär ja. Vad du behöver. Nej. Kan du sticka till arbetet snart? Vi kan kyssa honom. Och... kärlek från kram och smek. Kind kan du göra. Oh my god, nej, visste inte det. Hon är sen till arbete bara för det. Vad gör man? Bra, stick ut. Stick. Ska du... Hur gör man? Arbeta hårt. Jättebra. Sådär ja. Oj vad lång tid det tar. Hon är obekväm, behöver sova. Sova och äta. Bäst jag fixar det direkt när hon kommer hem. Jag vet om den. Åt på jobbet. Det är bra, sådär ja. Hon har lite mer pengar, då behöver hon... Har vi räkningar? Nej, det har vi inte. Vi behöver hämta rester, ska vi göra. Sen behöver du... nej, just det. Du kan äta i alla fall. Du kan äta, sen gå och lägga dig. Sov. Ät. Sådär ja. Kan du gå och lägga dig? Det har vi också sett. Håll inte. Nej, men va? I... Nu. Bra. Nej. Så var det. Sådär. Sådär. Nej. Upp och
gott och bra om det. Sen kan du fortsätta igen. Så vi har en liten stund till. Titta på det. Nej, okej. Så hämtar vi. Jag hämtar lite rester då. Men du behöver inte det där. Inte. Vad hände? Jag hämtar lite rester. Sen kan du se på film. Se på TV. Oj, nu börjar hon med en timme. Så. Japp. Nej, vad? Stick till jobbet. Synda dig. Bra. Ska du ta och arbeta hårt ska du göra. Räkningar, typiskt. Kan du betala dem när du kommer hem? Spänd, ja. Bra. Nu har du betalat räkningar. Kan du gå och se på TV eller något? Nej, okej. De 14 mejl behöver först av allt. Först av allt behöver du gå på toa, sen behöver du hämta rester, sen kan du ta en tuss. Sen kan du se på film. Sådär, ja. Sådär. Just nu. Okej, nu är jag trött också. Jag sover efter en liten stund tycker jag. Jag har fått upp lite mer skoj. Så hon får inte upp. Jo, hon får upp skoj ganska fort. Japp. Kan du gå och lägga dig? Det blir en lång dag imorgon. Sådär. Vad vill han nu då? Nej, okej. Vi träffar honom sen. Jobbar du imorgon? Ja, det gör du. Ja, men varför? Du kan ta och vänta lite rester kan du göra. Efter det här. Så. Så kan du ta och inte duka, du kan ta och kom igen, städa bordet för det. Men va? Erkätt? Vad är det för fel på den? Jaha. Kostar det? Ja, ersätt henne. Så och så.
Jag tänkte börja jobba snart. Städa det där. Ja. Jag är bort allt nu. Eller jag fattar inte. Nåja, oh my god. Oh ja, jag sticker jobbet på riktigt. Det blir jättebra, så. Ska du arbeta hårt? Kom och hem och gå. Ja, okej, jag fixar en båda. Hon är väldigt varm. Hon är väldigt spänd. Vad är det som händer? Är det någon som är här eller? Okej, det där var ju bra. Nu åker jag ändå ut. Faktiskt förtjänt att ha lite kul. Titta på komedi eller någonting. Kan du göra? Så. Så här. Sen kan du starta in den saker till. Ja, okej, nu har du tillräckligt kul. Bostad undan. Jättebra, och sen hämta rester. Okej. Ja. Men. Så. Det antar jag var bra. Ja, och så vill jag inte göra det där. Ja, vad ska vi göra nu då? Ja, du kan gå och lägga dig. Det blir jättebra. Så. Just det, så kan du ta en dusch. Ja, och nu mina vänner så sparar jag lite snabbt. För jag känner det går inte så bra det här. Jag, hur ska jag säga, det är jättefint väder och jag har lust att göra annat. Så jag säger så här att jag har sparat nu. Så fortsätter vi de sista 20 minuterna om en stund. Hej hej. Men. Hej och välkomna tillbaka. Ja, jag tänker inte riktigt säga hur mycket klockan är. Men. Ja, jag tänkte inte riktigt säga hur mycket klockan är. Men det är sent på kvällen. Och det har gått ett bra tag sedan jag slutade spela. Men nu är vi tillbaka i alla fall. Och ja, nu är vi tillbaka i alla fall. Och det har dock gått ett bra tag sedan jag slutade spela. Men nu tänkte jag faktiskt avsluta den här gamervideosen. Så jag, alltså inte nu, men efter det här klippet tänkte jag avsluta den. Så jag äntligen kan ladda upp den på kanalen. Men var lugna, vi har 20 återstående minuter kvar av den här gamerserien. Så det är 20 minuter kvar. Och efter de här 20 minuterna tänkte jag äntligen klippa ihop den och ladda upp den. Så ni äntligen får se den. Men nu drar vi igång, vänta. Nu är ni med mig från båda vinklarna. Japp, ni är med. Se här. Ja just det, en massa mods och så, men jag har precis startat spelet. Men då laddar vi väl.
Och jag minns faktiskt inte var vi var, helt ärligt. Men japp, hon bodde i det här huset va? Japp. Trött i huvudet, trött i skallen, eller jag vet inte vad jag ska säga. Just det, hon skulle ta en dusch. Det var det hon skulle göra. Duscha på, vänta, vi ska kolla hur vad mer kan göra. När börjar du jobba? Du jobbar inte idag. Och du behöver typ bara ta en dusch. Det är bra, det är jättebra. Kanske du kan köpa lite frön. Jag vet inte, men du kan köra blåklocka, kan du göra sen. Kör den till blåklocka, kan du göra. Vi får se om det finns något mer här. Vad är det? Ja, det är nog inget. Nej. Vi får se. Nej, jag vet inte. Tänkte mig att hon ska, vad heter det, efter hon har kört att de här kan, hon behöver äta. Ut och köra och hämta sen resten blir jättebra. Skynda lite. Och sen kan du faktiskt gå och beställa frön på datorn. Beställ frön blir jättebra. En blomfrö och en... Ja, okej. Okay. Hur mycket är vi uppe i? Okej. Okay. Vi kan börja med dem. Så. Så kan du... Ja. Vi kan sätta ut de här. Jag vet inte hur mycket de är värda. Se. Vi sätter ut... Kanske sådär många. Jättebra. Så säljer vi resten. Hur mycket var det värt? Okej, okay, inte så mycket. Nej. Vi säljer dem. Öppna. Öppna. Aha. Men här kan vi ändå sätta ut. Ja, hon gör lite andra saker medan jag gör det här. Men det är kanske bra för henne. De här kan vi sälja. De svamp har vi liksom. Morötter, hur mycket är de värda? Okej, de sätter vi ut. Så. Ja. Vad ska du? Vad är du? Öppna. Ja, hon gör massor med saker här medan jag gör något annat. Men japp. Japp. Så. Jag har äpple. Varför inte? Så. Så. Se här. Och de här. Det var de. Oj! De var värda jättemycket. Vänta. Hon ska sätta ut dem. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det blev väldigt rörigt här. Vänta. Kan man plantera de här? Plantera, bra. Jättebra. Så får hon göra det. Sen kan du ta och... Är du hungrig? Nej, det var det inte. Du kan gå tova efter att ha gjort det här. Åh, jag förstår att du är varm, stackars lilla flicka. Kan du dricka vatten sen efter att ha gjort det. Stackars henne... Men, ja. Oj. Sen, jag vill inte att hon ska kissa på sig, men... Nej, hon är snart klar, hoppas jag. Oj. Brinner! Jaha, hon brinner upp. Jag vet inte...
Jag vet inte. Hon är snart klar i alla fall. Så hon kan... Så typ. Är du klar nu? Bra. Bra. Hämta ditt vattenglas. Vad gör du? Bra. Så. Nej! Jag visste inte att man kunde dö av det där. Vänta, vi stänger, vänta. Gå till huvudmeny, ja. Nej, spara, vad gjorde jag? Okej, vänta, nytt. Ladda spel. Så. Morgon. Se här. Jag har inte spelat så länge med Sims hårstuter. Eller så mycket. Ja, nu är hon tillbaka i duschen. Förlåt. Ja, man lär sig av sina misstag. Japp. Nu kan du duscha och ta något att äta. Kan du göra? Vad mer jag gjorde? Just det. Nu vet jag precis vad jag gjorde. Ja, jag kan gräva där. Du kan gräva där. Du kan inte titta på den. Nej. Du kan köra den. Ja, så synda på lite. För jag ville in. Och sen... Sen vet jag, jag visste inte att hon kunde dö av det där. Så ta något att äta. Vet du vad, sen kan vi beställa frö igen. Så vi beställer typ, beställer frö. Lite bra. Beställa lite, nu när vi ändå har pengar, beställa typ alla frön. Så. Så. Det var inte så farligt, men... Oj! Jättebra. Jag har värt 20 kronor. Vad gör du? Jaha, du behöver kul. En fossil. Jag har värt 50 kronor. Det var ju bra. Se. Då ska vi... Ja, vi har det pausat här. Se. Okej, just det. Nu pickar jag. Okej, det där var min syster. Nej. Ja. Får se. Vi ska öppna, öppna. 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 Ja, beställa två sådana. Det var inte så bra. Nåja, ja, men det är inte så farligt det här. Så. Öppna den igen. Så. Det var väldigt kul. Så ska vi fördriva tiden med att du... Läser någon bra bok. Och så här. Läs. Du kan läsa det där. Jättebra. Så ordnar jag ditt land här. En, två, tre. En, två, tre. Ja, det blir inte jättesnyggt det här. Men nåja, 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 nåja. Så. Sen när vi har tid ska vi köpa, eller pengar, ska vi köpa ett växthus. Sen någon större tomt eller jag vet inte vad. Så. Se här. Jag vet inte ens hur stor en tomt jag är, helt ärligt. Men det blir billigare när jag är åtminstone. Se. Så. Se här. Just det. Se. Svamparna hade vi. Så de kan vi sälja. Ja, jag spelar Sims om den där. Så. De. En där. Och en där. En där. Och en där. Nu fick jag mycket att göra. Så som att vi planterar alla de här. Får se.
gör det till att börja med. Se här. Du kan börja med att plantera och sen när det blir jättevarm kan du avbryta. Det är bra, min vän. Tillbaka med den i bokhyllan. Känna på lite. Jag tänkte bara spara lite snabbt. Ifall någonting händer att hon... Ja, att vi inte behöver börja om från början. Typ. Okej. Så. Okej. Där var signalen. Du ska gå in. Gå in med dig. Se om det hjälper. Gå in. Jag vet inte vad man ska göra. Snabbmåltid. Det är något som hjälper. Vatten brukar väl hjälpa. Ja, ta en dusch. Ta en dusch. Ta ett glas vatten. Är det bra? Ja, just det. Ta en dusch och gå på toa. Det blir hjälpa. Sen finns det ju andra kläder också. Så, det blir bättre. Nu kan du ta och, vad heter det, byta om, byta klädstil till, vad var det, varma kläder, just det. Så är det väl i alla fall lite mindre chans att överhettas. Ta ditt glas vatten och sen gå ut. Bra, får se här om du mår bättre. Jag är i alla fall ingen vampyr, så ja, det är bra. Du behöver umgänge, jag ska ordna det till dig alldeles strax. Du kan vattna all efter det här. Se, och se. Sen efter det kan du ta och ringa din pojkvän. Ljud över. Lera. Mm. Se här. Oj, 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 oj. Vilket tid det här tar. Se. Jag ska bara kolla att ni verkligen är med. Förlåt mig. Ja, ni är med. Ni är med. Jättebra, så. Oj, just. Någon gång ska jag ut med honom, inte nu. Se här. Herregud vad lång tid jag tar. Några. Så. Det var ju allt. Då ska jag vattna alla också. Det tar ju också lång tid, men... Så. Sådär. Sen kan du ringa din pojkvän. Och du hungrig nu, jag förstår det. Du kan hämta lite röster. Jag vet att han ringer hela tiden. Jag kan inte byta över honom istället. Är det något mer du behöver köta? Hungrig, trött. Kommer han över? Jättebra. Eller är det han? Är det han? Nej, det är någon helt annan. Men jag inte blir någon. Nej. Han är ändå snäll, men vad behöver du göra? Så. Okej, han sover. Nu har jag vänta rester. Sen behöver du... Så du behöver också sova, så man går och sova kan du göra. Sen undrar jag... Jag ska bara kolla hur mycket det kostar här. Nämligen, för det är lite behövligt. Det var väldigt många plantor, så jag tänkte hosa han. Okej, det var inte så farligt. Han kan nämligen hjälpa oss med växterna. Han heter Kärve, tror jag. Han heter det ett annat spel i alla fall. Ja, det heter han. Och sen tänkte jag även på det här bordet. För nu harmar jag väldigt mycket en annan gamer, men
Hon band väldigt fina växter. Så då vill jag också göra det. Alltså, ja. Hon spelar också Sims årskläder. Så hon band jättefina växter. Och sålde dem. Och det vill jag också göra. Så. Gå på toa med dig. Och sen kan du faktiskt ta och bjuda över din pojkvän. Nu då? Kan du bjuda över honom? Är det något mer du behöver köpa förresten? Nej, det ser inte ut så. Så här ska du jobba idag förresten. Eller? Åh nej. Vad gör du? Alltså, stick till jobbet och umgås sen då. Om du är så himla slarvig att du missar honom. Vad vet du så är det du? Går du till jobbet nu? Bra. Bra. Så. Du kan ta och arbeta hårt. Ta vi hand om dig efter du har arbetat hårt. Du behöver mat. Åt inte du? Ja, där är din pojken. Hjälpa han till hemmet nu bara för det. Nu har jag. Japp. Nej men det får vara så. Se. Du är spänd. Jag vet. Oh my god. Okej. Japp. Okej, ni kan. Vi har snart spelat i 20 minuter. Så jag tänkte, han får komma hem och sen... Hon får komma hem menar jag. Och jag ska bara fixa till henne. Hennes behov alltså. Hon behöver... Okej, nu har hon kommit hem. Hon är jättespänd. Vet ni vad? Vi sparar här. Så säger jag tack och hej för att ni har tittat på detta... avsnitt. Och så ses vi igen någon gång i ett förlåt, jag gör mycket samtidigt. Men tack och hej för att ni har tittat på detta långa gameravsnitt. Så vi ses i nästa, eller ja, vi ses helt enkelt. Jag vet inte vilken video. Hej hej!